My third principle is that power must be able to flow back to member states, not just away from them. This was promised by European leaders at Laeken a decade ago. It was put in the treaty, but it has never been properly fulfilled. Ja, den brittiska premiärminister Camerons besked igår om en folkomröstning om EU, om de konservativa nu skulle vinna valet, har väckt starka reaktioner. Han leker med elden och vi ska inte ha ett EU à la carte, var några av de kritiska reaktionerna. Och också Sveriges statsminister sa att det är centralt för Sverige att EU stannar kvar i unionen. Mm. Sveriges statsminister ska vi höra 7:15, men nu ska vi ställa frågan vad som händer om britterna verkligen röstar nej till fortsatt medlemskap. Och vilka diskussioner och förändringar som man kan förvänta som ett resultat av de kritiska britterna. Allan Widman är folkpartistisk ordförande i EU-nämnden. Välkommen hit. Tack. Och Mattias Svensson från tidskriften Neo. Välkommen du också. Tack så mycket. Om jag börjar med dig, Mattias Svensson, vad tyckte du om Camerons tal? Jag tycker det är utomordentligt att vi äntligen får en diskussion om att inte bara flytta makt till Bryssel centralt och uppåt, utan också att flytta makt neråt tillbaka. Det är ju en del av ett fungerande Europa snarare än en utträdesförhandling. Allan Widman, är du lika nöjd? Nej, jag är lite besviken på David Cameron. Inte kanske så mycket för det han sa igår, men han har under de senaste åren successivt målat in sig i ett hörn. Och tyvärr är det så att EU-frågorna i Storbritannien har mer blivit ett inrikespolitiskt slagträ. Och det konstiga är ju på något sätt att om Storbritannien skulle träda ut ur EU, vilket jag förvisso inte tror, men om så skulle ske, så skulle ju just det som David Cameron efterlyser, en starkare inre marknad och mindre utav centralisering, skulle ju då förlora en stark röst. Men lägger EU näsan i blöt i för många frågor som egentligen är utan nationell karaktär? Det är ju det som britterna har reagerat mot. Alltså jag tror att det är så att om man ska åstadkomma en fri marknad inom Europa och det ska vara på lika villkor, så förutsätter detta en viss överstatlighet, en styrning på central nivå. Så att det kommer man nog aldrig ifrån, men visst, från tid till annan så ägnar sig ju EU ett sånt som där det är väldigt svårt att se kopplingen mellan det de gör och en starkare inre marknad. Är det inte bra då att frågan kommer upp i ljus, att man ifrågasätter det, ställer det på sin spets på det här sättet? Jo, men det är alldeles utmärkt att Cameron på det sättet bidrar till en levande debatt om vad EU ska vara. Men att göra detta under hot om att Storbritannien, ett av de absolut viktigaste länderna, ska lämna, ja, det är inte särskilt positivt. Men om man nu har en sån EU-skeptisk opinion, är det inte rimligt då att medborgarna får vara med och säga sitt? Men det är ju det som är problemet, att det har inte funnits någon i Storbritannien förrän nu som har valt att stå upp, vare sig politiken, näringslivet eller media, valt att stå upp för Europa och för den inre marknaden. Men jag är övertygad om att de kommande månaderna... En och annan finns det här blir ju lite löjligt när diskussionen handlar om att antingen håller man med eller också så är man farlig och utanför sådär. Det är precis det som är systemet. Men det Cameron gjorde, det var ju att han efterlyste nytänkande. Exakt. Vad behövs? Exakt. Det nytänkande som behövs är att makt ska kunna gå i båda riktningarna. Det kan inte bara handla om att flytta makt till Bryssel. Om vi tittar på hur den har hanterats, fungerar jordbrukspolitiken, fungerar den ekonomiska och monetära unionen, fungerar regionalpolitiken? Nej, EU har inte fått ihop sin egen budget på 16 år, inte ens kunnat presentera en riktig budget. Och den organisationen ska vi ha och organisera ekonomi och sådär. Det här är ett allvarligt rop på en ny riktning på Europa som jag tror är väldigt bra. Storbritannien är ju vår allierade för öppenhet och för att ta hand om vissa genuint gemensamma frågor som exempelvis miljöfrågan. Mm. Men nu är ju oron stor bland vad många av världens ledare som uttalade sig igår. Vad händer om britterna verkligen lämnar EU? Det skulle försvaga hela det europeiska arbetet. Det skulle påverka i stort sett alla politiska områden, från just inre marknaden till säkerhetspolitiken. Så att konsekvenserna är närmast omöjliga att överskåda. Hur skulle Sverige påverkas? Ja, det skulle ju vara mycket sämre för Sverige att vara EU-medlem om inte Storbritannien var det. Krafterna för frihandel, öppenhet skulle försvagas väsentligt, och jag tror att det skulle aktualisera en ganska okonstruktiv debatt om vi ska vara medlemmar eller inte. Ändå verkar som att du tycker bra att han öppnar den här dörren. Jag tycker det är tråkigt att det ska behövas, men bra att han gör det, därför att makt måste kunna flyttas både uppåt och neråt, framförallt när den utövas så dåligt på central nivå. Men måste man ta till så här hårda vapen? Måste man ropa på
på utträde eller hota med det? Det tråkiga är ju att EU är en väldigt tondöv organisation. De har inte fått ihop en egen redovisning på 16 år. När folk röstar nej till nya maktbefogenheter så struntar man i det och fortsätter i alla fall. Den typen av beteende kan inte accepteras om vi ska få ett demokratiskt Europa. Cameron växte i alla fall en diskussion som kommer att pågå länge än, det kan man väl konstatera. Han ska vara med för övrigt i Davos idag, där också vår statsminister finns med om en liten stund. Just det, han finns med oss här 7:15. Nu Rapport.